Jag heter Safa Alamirtaha. IFK har startat en sommarskola, om man säger så, att folk kan komma och spela fotboll. Och vi spelar fotboll, vi börjar med matcher, sen kör vi straffar i slutet, sen får folk, eller de som spelar, får vattenflaska och Man tränar att spela fotboll här, man har roligt och hänger med kompisar. Alla. IFK typ är saken det här, där man kan ha kul och sånt, för det är typ som träningar och så varje dag. Ni är ändå några tjejer som sparkar boll också, eller? Ja, då brukar mest, killarna brukar mest köra på den lilla planen, så vi tjejer brukar mest gå till den största planen som ligger. Så då är ni är ändå några stycken tjejer som spelar då? Ja, några tjejer i min klass då. Har du tacklat ner någon av killarna här då? Nej. Inte än? Nej. Vi kommer. Idoridu. Jag också. Vi tränar på passningar. Vi tränar passa att det är pass blir bra. När man kör matchen ska man också vara snälla mot sina lagkamrater. Ja, det är det. Så vad tror ni krävs för att kunna nå era drömmar? Vad tror du behövs för att kunna komma att dit? Att spela varje dag, träna på att passa, träna på att skjuta, träna att samarbeta. Sen börjar man på en större lag, sen man blir typ som Messi. Det är så? Så enkelt är det? Ja, större och större lag. Kom. Vi ska göra en film typ. Hur tror du att du ska lyckas? Om du vill bli fotbollsspelare, vad tror du du behöver göra för att du ska kunna lyckas? Träna. Träna, ja. Passa. Skjuta. Ja. Dribbla. Allt möjligt. Går det bra att äta McDonald's varje dag? Nej. Man måste äta nyttigt mat. Exakt. Och sen kan man kolla spela PlayStation klockan 2 på natten, eller ska man gå lägga sig tidigt och sova? Lägga sig tidigt. Ja. Vad tror du? Lägga sig tidigt. Jag brukar vara vaken länge och spela FIFA. Alltså, de här dagarna som ni sparkar boll här, har du lyckats göra något mål? Ja, igår lyckades jag. Därifrån sköt jag in till den andra slaget. Hur du mål? Därifrån? Från ena målet till alla mål? Nej, från där någonstans in till målet härifrån. Alla typ bara samlade här, de är på dem och då tänkte jag bara sköt. Och hur kändes det då? Jag märkte ingenting. Jag bara kastade iväg det. Sen min bror han bara, du kan din mål. Jag bara, va? Jag blev först lite förvirrad. Sen alla bara, bra jobb. Jag bara, tack. Nej, jag får bollen passa, dribbla, så jag är inne. Sen sköter du på det krysset. Ja. Det är snyggast målet då. Du då? Det är snyggast räddning någon gång. Du är också någon som sköter krysset och du slängde det så bara... Ja. Tog den, va? Ja. Inga konstigheter. Ja. Ja, det är bra. Min snyggaste mål var igår och jag satt från halva plan, tunnel in. Men alltså, det gick ju tunnel in. Men det var någon som räddade, men det gick ändå in.